Morten ligger foran! Morten ligger foran! Så var det dette med filmen. Hva var det? Det kommer inn i den her da. Så går det så inn. Så Morten ser det her.
Vi kan gå på grund av det här. Vi kan gå på grund av det här. Vi kan gå på grund av det här. Vi kan gå på grund av det här.